Strax söder om 60:e breddgraden finns en av jordens mest ogästvänliga platser. Klimatet präglas av extrema väderomslag där regn och kyla blandas med sol och byig vind. Att kunna hålla stilen under dessa utmanande omständigheter är oerhört krävande. Terrängen utgör ett ständigt hot och faror lurar överallt. Men det finns en man som vägrar ge efter för naturens krafter. Som ser till att folket kan fortsätta bära sina favoritskor. Nishan Margusian har gjort skornas sak till sin.